Det roliga är att det här är faktiskt andra gången vi pratar i telefon med varandra. När var första gången? Det var 2011, för då var jag på Gröna Lund i Stockholm och såg Hoola Bandoola Band spela. Ja, ja. Och passade på att då inviga min sprillans nya digitala kamera. Oj då, det låter spännande. Så att, och då skickade jag över de här filerna till dig. Och då, ja, gjorde jag, då var jag smart, tänkte jag. För då tog jag alla filerna och bakade ihop dem i en, ska vi säga, en mapp. Ja. Och det, jag var lite för smart för mig själv. För att jag glömde bort att du kanske inte visste vilket program som skulle användas. Så var det säkert, för jag har inget minne av att jag har sett rörliga bilder från Gröna Lund. Nej, det var stillbilder faktiskt. Okej, okay, ja, ja. För den fortsättning på historien. För då var det så att jag kom och jag skulle på bio samma kväll. För att då bad du mig att jag skulle ringa upp dig. Så jag kunde, ja, vägleda dig via telefon. Och då sa jag, ja, ja, absolut, jag ringer upp dig, bara att jag ska på bio ikväll. Så att jag är tillbaka vid, ja, när jag nu skulle vara tillbaka. Och så kom jag ut från bion och då har jag ett missat samtal från 040 med riktnumret 040. Okej. Okay. Och det var då jag tänkte så här, har jag precis missat ett samtal från Mikael Wiehe? Jag tänkte faktiskt börja med att sjunga en liten trudelutt för dig. Ska jag lyssna? Ja, då ska jag bara ta och sträcka på mig lite grann. Få in lite luft. Oh my papa, to me was so beautiful. Oh my papa, to me was so good. Bella hopp. Fin låt. Den spelade vi på genom en gammal radio på en föreställning som jag gjorde i Malmö för 2 år sedan. Då öppnade vi med den. Oh my papa. Nej, för det var ju Oh my papa. Ja. Och det här var en av, som jag har förstått det rätt, en av dina tidiga influenser när det kommer till just musiken. Katarina Valente. Exakt. Och då är det som så här att jag handen på hjärtat, jag hade dels inte hört talas om låten och jag hade inte hört talas om Katarina Valente. Nej. Då gjorde jag som så att du gick in på hennes officiella hemsida och då dömt till min förvåning så hittade jag en del där det står så här: Oh my papa, contrary to popular belief, Katarina Valente never recorded or sang the song Oh my papa. Jag sa. Och då blir jag lite fundersam, hur har Valente kommit in i bilden? Ja, det kan man fråga sig och jag har nog inget riktigt bra svar på det. Men jag tror att jag hörde sången Oh my papa hos min far när jag besökte honom i Köpenhamn. Mm. När jag var liten kille. Ja. Och men jag kan mycket väl ha förväxlat sångerska att det var någon annan. Står det vem som har spelat in den annars? Nej, det som då mejlade jag till hennes kontor och då fick jag en Wikipedia-länk där de hänvisade till någon som heter Lili Palmer eller Palmer beroende på, för då sjöng hon den här låten i en tysk musikalfilm som heter Fireworks från 1954. Ja, då har jag levt mitt liv med en lögn. Det känns ganska bra faktiskt. Som Truman Capote sa, man ska inte låta sanningen stå i vägen för en god historia. Nej, precis. Och då kan du erkänna att okej, okay, jag hade fel just i det här avseendet. För att sen många, många år senare, måste ha varit innan 1994, 92 tror jag, då var jag i Valencia med min familj. Mm. Och då jag skulle åka till Spanien och jag letade efter annonser på lägenhet om man kunde hyra i en badort som låg precis utanför Valencia. Okay. Och då kom jag fram till en kvinna som hade en stor lägenhet där vi skulle få plats allihopa. Och så, när jag presenterade mig så sa jag, hej, det är Mikael Wiehe,
jag vill som svara på den andra som bara sa till. Ja, sa hon. Och mitt, och det är jag som är Katarina Valente. Hon trodde inte att det var Mikael Wiehe som hade ringt henne. Va? Fick du hyra lägenheten? Så fick jag hyra lägenheten sen. Mm. Och när vi hade skrattat färdigt och förstått att jag var jag och hon var hon. Och att hon hade en jättefin lägenhet. Så vi bodde, jag tror en hel månad i. Jättefint. Så att Katarina Valente har ändå följt mig i livet på sitt speciella vis. Vilka fler låtar influerade dig förutom Oh My Papa? Jag hörde Bill Haley sjunga Rock Around the Clock hos min far. Jag hörde Stan Getz spela det här Desafinado tror jag den heter. Och jag hörde mycket Bach hos min far också. Detta var bara när jag var ganska liten, va? Alltså 8-9. Sen spelade min far tenorblockflöjt i en kvartett. Så jag hörde deras musik också. Men det kan jag inte säga vad det var för någonting, för det kommer jag inte ihåg. Nej. Om vi tar till exempel Rock Around the Clock, vad hände i kroppen när du hörde en sån låt? Jag tyckte bara det var brötigt och olyssningsbart. Jag gillade inte det alls. Okej. Okay. Vad var det som just gjorde det så grötigt? Ja, om man hör på låten så och det var ju den tidens punkt. Så tyckte jag väl att jag tyckte bättre om det som jag trodde var Katarina Valente. Mm. Du är född 1946 och du växte upp i Köpenhamn och sen kommer du till Sverige och Malmö 1952. Vad var det som spelades i radion i respektive land? Alltså på vilket sätt speglar musiken de här olika länderna? Jag har inte riktigt koll på liksom när vissa låtar dök upp i mitt liv, men Vad tar ni för hunden där i fönstret? Har väl en låt. Volare. Oh, oh. Da, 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 da. Sole mio. Alltså rätt mycket europeisk populärmusik. Va? Inte så totalt USA-dominerat som det är nu. Utan jag mer europeiskt skulle jag vilja säga. Det var ganska blandad. Och Sole Mio och Volare. Det föredrog det. Italienska låtar. Ja, verkligen. Ja, men sen var det ju Zeman. Alltså sjöman. Mm. Komt balt vidare. Kom snart igen. Vinkade flickorna på Reeperbahn i Hamburg. Någon sorts systerlåtar till flickan i Havanna. Uh-huh. Som nu väcker förargelse. Så att hon är sexarbetare. Mm. Var det något du tänkte på i textmässigt när du hörde dessa låtar första gången? Eller är det något som har gått upp för dig på senare år? Det gick mig totalt förbi kan jag säga när jag var typ 10. Mm. Och det där har jag inte blivit påmind om från senare. Men Nordsjön, någon vals spelades också på radion. Okay. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Och det var inte Evert Taube. Så är det kappsegling? Nej, det är lördag. Och också någonting som man kan slå upp på Google säkert. Om det var som sjöng om refrängarna. Och sen har du då kommit till Malmö 1952. Hur upplevde du skillnaden mellan Danmark och Sverige? Jag var mycket fattigare i Danmark. Okej. Okay. De hade varit i krig, det hade inte Sverige. Nej. Här var det välordnat och rikt. Där ja. Var det liksom mycket mer slitet.
jag hade inte riktigt några kompisar när jag var hos min far. Nej. Eftersom jag inte gick i skolan där och inte liksom hade de normala kontakterna med jämnåriga. Utan de människor som jag kommer ihåg var väl mer bekanta till min far och hans fru. Din pappa var aktiv i danska motståndsrörelsen under andra världskriget. Ja, han åkte först till Finland för att slås mot ryssarna. Så fick han lunginflammation så han kom aldrig fram till fronten. Och så åkte han tillbaka hem och då gick han med i motståndet mot Tyskland i Danmark. Mm. Ja. På vilket sätt var han involverad i motståndsrörelsen? Alltså vad var hans uppgift? Jag tror att hans främsta uppgift var att förfalska ID-handlingar eftersom han som journalist ju hade tillgång till de där verktygen så tror jag att det var det han sysslade med. Men jag var för ett par år sedan med, för 10 år sedan tror jag nästan, med ett program som hette Vem tror du att du är? Mm. En sorts släktforskningsprogram. Ja, just det. På SVT. Ja, och då hade jag bett att jag ville ta reda på vem min farfar var. Jag visste vad han hette, men jag visste ingenting om honom. Och då kom det också upp en massa papper om min far. Bland annat protokoll från motståndsrörelsen i Danmark som berättade om att han hade, när tyskarna hade kapitulerat så var det ändå motståndsfickor kvar i Köpenhamn. Mm-hmm. Där han och hans kompanjoner i motståndsrörelsen letade upp de här fickorna och hamnade i skottväxling och hans bästa vän som satt bredvid honom och sköt blev skjuten så att han dog. Okej. Och allt det där fanns dokumenterat i olika rapporter till huvudkvarteret eller något sånt. Mm. Så att de där historierna som jag hade bett min far berätta när jag var liten. Jag sa, far, du måste berätta om kriget, pappa, du vet. Ja. Nu fick en 8-åring. Just det. Allt det där hittade jag dokument på genom det här programmet. Så när du frågar då, berätta om de här historierna, berättar han någonting då? Han berättade bland annat det här skottväxlingen på Lange Linje som det heter. Mm. Som ligger i handen. Han berättade om det och när jag läste berättelsen om det så kände jag igen precis det som han hade berättat när jag var liten. Var det någonting helt nytt som dök upp i det här programmet som du inte hade en aning om? Inte när det gällde min pappa. Nej. Däremot när det gällde min farfar så var det en helt okänd mark för mig. Han var militär. Han var överste löjtnant i den danska armén. Okej. Okay. Och så småningom upp sig. Eller vad det kan heta. Mm. När man slutar. Därför att hans officerskollegor ville att Danmark skulle gå i krig mot Tyskland för att de skulle få tillbaka delar av Schleswig-Holstein som tyskarna hade fått efter första världskriget. Ja. Och då var han oenig med sina officerskollegor. Han trodde inte att Danmark skulle ha någon större chans att besegra Bismarcks arméer. Om det nu var Bismarck på 30-talet. Jag vet inte. Men i alla fall, han trodde inte att Danmark kunde besegra Tyskland. Så han gick vidare och jag tror han blev lärare av någon sorts lärare, men i vad vet jag inte. Okej. Okay. Hur kändes det att få reda på allt det här nu, just med, särskilt med din farfar?
jag hade en ganska negativ bild av min farfar. Och den kom från min farmor. Okej. Som gifte sig 25 år gammal med överstelöjtnant Holten, när Holten Nilsson som han hette, mm, efternamn, som var 30 år äldre än hon. Okej. Okay. Och det var tydligen inte lyckat, så att när hon blev gravid så lämnade hon en lapp på köksbordet. Jag går och kommer aldrig tillbaka. Okej. Okay. Och då talade hon mycket illa om honom. Och det, men jag fick också läsa brev från honom till henne när hon hade lämnat honom. Min farfar alltså. Ja. Jag läste brev som min farmor, som min farfar hade skickat till min farmor. Och ville försonas med henne, men det gick tydligen inte. Men när jag läste om honom i olika papper och brev som det här programmet lyckades leta fram, så framstod han som en väldigt sympatisk människa. Nästan så sympatisk att jag nästan funderade på att skifta namn. Okay. Från Vie till Holten Vie. Men jag har inte kommit dit än, men jag funderar fortfarande. Hur lät det när din farmor beskrev din farfar? I vilka ordalag lät det? Jag kommer inte ihåg att jag hörde henne säga någonting. Men jag har fått berättat för mig att hon tyckte att han var feg, som inte ville slåss mot tyskarna. Jag vet inte vad som gick snett mellan 55-åringen och 25-åringen. Men jag frågar mig varför en 25-åring vill gifta sig överhuvudtaget med en man som är 30 år. Och det är liksom... Anledningen till det kan jag bara spekulera om. Men det vet jag ingenting om. Vad gjorde din farmor efter att hon hade lämnat den lappen på köksbordet och gått sin väg? Hon blev sekreterare. Hon uppfostrade sin pojke och hon fick ekonomiskt stötta. Min farfar bekostade bland annat att min far gick på Sorö Akademi, som är Danmarks finaste skola, typ Lundsberg. Mm, mm. Så att han drog sig inte undan sitt ekonomiska ansvar. En väldigt fin historia. Annars kan man tänka att om man får en lapp på köksbordet och säger jag går nu, så skulle man leva med en stor bitterhet resten av sitt liv. Ja, men det var väl det hon gjorde, och liksom sa negativa saker om sin före detta man. Ja, jag tänkte att han ändå tog sitt ekonomiska ansvar. Nej, att han skulle... Nej, alltså de brev som jag har läst från honom till henne var väldigt vänliga och tillmötesgående, och jag uppfattade honom inte alls som bitter eller förbittrad eller så. Vi gick från Bill Haley till din farfars historia, men vi ska återgå lite till det musikaliska, för att så småningom så kommer du in på att spela jazz. Mm. Hur kommer det sig? Det var läroverksungdomarnas musik. I slutet på 50-talet. Och tog ett tag innan Elvis Presley. Först var det Bill Haley som kom. Och sen var det Tommy Steele och Elvis Presley och sådär. Det var nog precis i början på 60-talet. Kanske i slutet på 50-talet. Men läroverksungdomarna, jag spelade jazz fram till 1967 tror jag. Mm. 67-68. Och jag tog studenten 66 och jag började spela i den orkestern 1963. Och då, jag menar, det fanns 15 sådana jazzband i Malmö bara, och flera 5-6 stycken jazzklubbar som då, där man, jazzbanden kunde spela och danska band kom över och spelade och sådär. Och stockholmare. Vad spelar du för instrument? Jag spelar altsax. Ah, okej. Okay. Hur hamnar du i altsaxens värld?
en av mina morbröder hade spelat saxofon när han var ung. Uh-huh. Så han hade en Bischoff silverna saxofon som jag började spela på. Jag fick låna den av honom, eller jag fick den av honom, och så började jag spela. Okay. I Malmö gick ju skiljelinjen mellan Dixie och Knutta. Okay. Och Dixie-killarna och tjejerna hade sådana duffel, du vet, med huva och träpinnar som knappar. Och Knuttarna hade läderjacka och jeans. Så att medelklassungdomen spelar jazz. Mm, mm. Arbetarungdomen hade sina ställen och sina klubbar och spelade rock. Hamnade du i bråk någon gång med de här knuttarna? Ja, det gjorde jag, men inget allvarligt. Ja, men så småningom så blev ju knuttarna raggar när de skaffade sig bil. Och då fanns det en motsättning mellan vänstersympatisörer, som då också ofta var medelklassungdomar, och raggarna som hade amerikanska bilar och amerikanska flaggor på sina bilar. Okay. Och de hamnade här, där hände ett par gånger att jag fick tränga mig fram genom deras grupperingar som låg på vägen till det stället där jag ville dricka öl. Så tänkte jag, ska jag ta en omväg? Men varför ska jag det? Jag måste väl för fan kunna gå var jag vill. Och så gick jag igenom de här raggargängen med mitt FNL-märke. Mm. Och en gång så svängde jag runt ett hörn på vägen till mitt favorithak. Och då kom de från andra hållet rakt mot mig. Och en ganska liten kille gick i täten och gick fram till mig och sa, nu ska du få på käften. Och jag bara viftade bort det. Där liksom, tror du att du med din längd på 1,40 kan slå med på käften? Jävla dvärg, sa jag inte, men typ så, va. Uh-huh. Och han blev så jävla paff över att jag inte blev rädd. Så att han tappade helt liksom initiativet och jag trängde mig igenom som vanligt och hamnade på mitt favorithak. Med en öl i handen. Men det var liksom, det var ju aldrig farligt på det sättet som det är nu. Nej. När folk slår ihjäl varandra. Det var ju långt, långt därifrån. Ja. Och så startade vi ett band som heter Blunks och det stod som CK. Slutade jag och så åkte jag till Paris, spelade med min bror på gatorna. Och han hade ett band som heter Mockers. Ja. Efter Ringo Starrs. Are you a mod or a rocker? I'm a mocker. Säger Ringo Starr. Och det är lite roligt för mock betyder de som gör narr åt saker. Mm. Så han hade många sådana kul sägningar, Ringo. Så det hade Thomas, min bror, det här bandet som heter Mockers och Sul. Och det hade han tillsammans med en kille som heter Håkan Ripa och en kille som senare blev radioröst och hette Gunnar Bernstrup. Och så kunde han inte följa med till Paris 1967 och så följde jag med istället. Och sen 69 så kom vi sist i Sveriges Radios popbandstävling, men dock till finalen. Okej. Okay. Mm. Och det band som senare blev Kebnekaise. Uh-huh. Mm. Vann. Så det var ju jävla bra band att förlora mot. Det är ju ändå helt okej, ja. Det måste man säga. Ja, ja. För just, vi kan återgå bara lite snabbt till Beatles, nämnde du där. Att du såg ju Hard Day's Night 1964 och sen var det klappat och klart efter det. Sen var du helt såld. Och, ja, det var 64 när jag såg, just det. Jag var i England. Och då
jag hade som sådana pensionärsföreställningar på eftermiddagen. Ja. Och där såg jag A Hard Day's Night med Beatles. Ja. Fanns det någon scen som var verkligen cementerade din framtida kärlek till Beatles? Eller var det filmen i sig som fick dig såld? Jag tyckte den var rätt så kul, och den var gjord av en kille som heter Richard Lester. Ja. Som hade gjort en film som heter The Knack. Mm. Om ett gäng ungdomar som rullade en säng genom London och folks reaktioner då på detta. Som jag också tyckte var kul. Så att, jag tyckte det var en bra film, men det var ju naturligtvis avhängigt av musiken som gjorde det viktigt för mig att titta på det. Hur reagerade jazzvärlden om man lyssnade på Beatles? Var det okej eller var det inte okej? Ja, det var inte riktigt okej, men det blev så småningom väldigt okej. Det tog ett par år för oss att svänga runt och fatta hur bra Beatles var. Och jag tänker, nu har de hittat 8 timmars bilder, filmupptagningar från Beatles inspelning av Let It Be. Mm. Och då passade Spotify på att släppa 2,5 timme av de här samtalen och improvisationerna som ledde fram till plattan. Ja. Och jag hörde på det här om dagen. Jag har inte hunnit se programmet, för det går på Disney Channel och jag har inte Disney Channel. Men då lyssnade jag igenom de här 2,5 timmes sökandet efter de perfekta lösningarna i de olika låtarna som skulle vara med på plattan. Mm. Och inte för nu fattar jag hur jävla bra det är. Alltså. Hur de jobbade och slet och ändrade och försökte någonting annat och gick tillbaks till början och sen plötsligt kom det en ny fras, och den ska vi vara reda om, för den ger, alltså det är verkligen inte liksom någon sorts inspirerade ögonblick, utan det är hårt jävla arbete för att få fram de låtarna. Och jag blev nu för ett par veckor sedan när jag lyssnade på det djupt imponerad och delvis också överraskad över vilket fantastiskt band Beatles var. Tack. Du har ju många andra influenser såklart. Vi har ju Bob Dylan och Mikis Theriakis och Leonard Cohen har också spelat en stor roll i din musik. Vad har alla de här personerna lärt dig i dels om musikskriveri och livet i sig? Beatles och Bob Dylan var ju min generations musik. Uh-huh. Det är ju inte så konstigt. Va? Det är ju samma som att Joakim Thåström är liksom influerad av sin generationsmusik med Sex Pistols och så vidare. Mm. Och så nu har det kommit nya generationer som har ny musik. Hiphopen till exempel. Va? Uh-huh. Så att Beatles var inte så konstigt att jag blev påverkad av det. Men väldigt många av mina jazzvänner spelar fortfarande jazz. Och vi ses med jämna mellanrum, dricker pilsner och pratar om allt möjligt, inte bara om musik. Och de tog inte steget över och började lyssna på ny musik. Men det gjorde jag. Ja. Och det har jag gjort ett par gånger i mitt liv. Och det har alltid varit berikande att ge sig ut på okända oceaner. Mm. Om vi glider över då. Vi går lite över till Hoola Bandoola Band. Som ni bildar då i början av 70-talet. Och då är det ju, ni växer ju fram ur proggrörelsen. Så att mycket gör det självkultur med egna skivbolag och artister. Hur ska man säga lite snabbt proggscenen såg ut vid den här tiden, Sverige tidigt 70-tal? Det fanns en musikrörelse och den var progressiv på det sättet att den strävade efter en förändring av samhället. Mm. Men musikrörelsen innehöll en väldig massa olika sorters musik. Som, alltså,
traditionell rysk balalaika-musik med Södra Bergens balalaikor. Olika, alltså det fanns jazzmusik, mer, inte den jazzen som jag hade spelat, utan mer modernare jazz än vad jag spelade. Och det fanns popband och det fanns folkmusik av alla möjliga slag. Och bäst manifesterade sig det väl så småningom i den alternativa schlagerfestivalen 1985. Var det? Nej, det kan det inte ha varit. Det måste ha varit 75, ja, just det. När ABBA hade vunnit schlagerfestivalen i Brighton. Och 1974. Och då skulle Sverige stå som värd 1975. Och då reste sig en mångfacetterad musikrörelse upp. Det var också symfonimusiker och alla sorters musiker. Ulf Dageby sjunger Doing the Omoralisk Schlagerfestival. Just det. Sillstripan. Mm. Första skivan kom 1971 och sen splittas ni 1976. Så då hinner ni spela in 4 studioalbum och sen en herrans massa konserter. Vad tror du bidrog till just Hoola Bandoolas framgång? Vi var ju inte anhängare av den här teorin att alla skulle kunna spela med på alla låtar. Även om det finns en del allvänliga refränger också på våra sånger. Utan bandet, vi var ju musiker. Alltså vi var ju inte teoretiker, utan vi började ju som ett popband och spela amerikanska låtar. Va? Framförallt Crosby, Stills och Nash och allt möjligt som det var stämsång med tyckte vi var kul. Sam Garfunkel och Beatles naturligtvis. Mm. Och så småningom började jag då skriva sånger på svenska och så långsamt så blev kombinationen av svenska texter och bra musik. Och också texterna liksom tog ställning till saker i tiden. Va? Typ Stoppa matchen eller sången om Victor Jara och sådär. Så att, men vi var ett bra band. Alltså vi är kanske inte lika bra som Beatles. Nej. Men av många av de banden som var med i musikrörelsen var vi nog det bandet som var nästan lika duktiga som Beatles. Nästan. Nästan. Ja, det är ändå ganska bra nog. Ja. För att då är det först på sista skivan, det är först då som ni sjunger på dialekt, på skånska då i det här fallet. Och innan dess så har det varit ren rikssvenska. Vad kan man säga, det berättar om Sverige? Stockholmsdialekt. Stockholmsdialekt, ja. Vad berättar det? Ja, vi pratar alla dialekt. Ja, precis alltså, nu. Vi pratar alla dialekt på olika sätt, va? Så att det där med rikssvenska har jag aldrig varit så förtjust i, det uttrycket. Som om det skulle vara på något vis finare att prata stockholmska, som ju är rikssvenska, än att prata skånska. Ja. För det är inte rikssvenska, men det är mitt språk. Ja. Och det tog ett tag att inse det. Men det är jag väldigt glad över att vi efter att ha gjort den här teaterföreställningen, musikteaterföreställningen, där huvudpersonen tvingas sjunga på någonting som inte är hans språk, utan en annan främmande dialekt. Va? Och när vi väl då hade använt oss av den motsättningen i den här Sture Starring Story musikteatern, så kunde vi ju inte gå tillbaka och fortsätta och sjunga på ett språk som inte var vår. Nej. Så att det betyder mycket också för att liksom för självkänsla, självsäkerheten. Här kommer vi och vi tänker inte anpassa oss till er på något sätt. Varken
språkligt eller musikaliskt eller politiskt. Utan nu gör jag det på, eller nu gör vi det på vårt eget sätt. I samma tid kom ju Peps fram och sjöng sin variant av skånskan. Filmen Arton och Dank kom fram och sjöng på sitt vugg. Småningom började det komma band från Norrbotten som sjöng på norrländska och sådär. Inga påbud uppifrån utan någonting framväxande nerifrån. Okej. Okay. Var väl principen. Var det skivbolagets initiativ eller var det deras idé att ni skulle sjunga på stockholmska? Nej, det tror jag inte. Det var så självklart att det var så man, att det var det man skulle göra. Mm. Komma här och låta som Edvard Persson, det var liksom inte alls på. Va? Nej. Jag kommer ihåg någon gång, för jag tror det var på en ungdomsgård i Blekinge eller något sånt där. Och vi skulle spela i närheten. Och jag vet inte varför vi satt där, men jag satt med ett gäng punkare. Och de satt och diskuterade om de skulle sjunga på stockholmska eller på skånska. Mm. Så tänkte jag, men de har inte fattat ett jävla skit. De som är från Blekinge ska naturligtvis sjunga på blekingska. Ja, precis. Och inte sjunga på skånska. Nej. Då underkastar de sig också någonting istället för att stå för något eget. Så. Och det tänkte jag efteråt. Jag tror inte jag sa någonting till dem, men jag tänkte nog sådär att nej, men de hade inte riktigt fattat grejen. Alltså. När var detta? Var det nyligen? Nej, det måste ha varit medan vi fortfarande spelade med Hol. Ah, okay, ja, okay. Det var under den aktuella tidsperioden. Det kanske var strax efter. För punkarna kom ju inte från 77-78 någon gång. Mm. Det är möjligt att det var efter Hoola precis. Vi ska komma in på det här lite politiska budskapet. Hoola Madola sjunger om bland annat chilenska sångaren Victor Jara och att stoppa tennismatcher mot apartheidregimer. Var kommer det här politiska drivet ifrån? Det kom ju från motståndet mot kriget i Vietnam. Det var ju det som satte sprätt på inte bara, jag tror man kan säga generationen innan min, alltså de som var, nej, inte en hel generation men 2-3 år äldre än jag. Mm. De öppnade ju liksom fönsterna mot världen på något vis. Och en väldigt viktig person i det sammanhanget var ju John Myrdal. Uh-huh. Så det kom nog därifrån. Och jag hade ett FNL-märke från 1973. Så att det tog ett tag att ställa om sig. Men jag hade ju skrivit politiska låtar redan på första Hoola-skivan. Uh-huh. Är det verkligen fred vi vill ha? Eller, och Vävare Lasse. Men å tredje sidan, det fanns också en kärlekslåt redan på första plattan. Den hette Mandåren. Mm. Och jag vet inte om du såg här ett par dagar sedan så var det en lång artikel i Dagens Nyheter, intervju med mig. Jo då, den läste jag igenom. Som P.O. Tidholm skrev ett samtal med. Men han har ju en tes där att allt jag skriver är liksom sprunget ur en önskan att påverka. Uh-huh. Och det är ju faktiskt inte alls sant, därför att det är ju kanske smickrande, men 90% av mina sånger handlar ju om mina egna inre labyrinter. Men jag har ju alltid pratat mycket politik mellan låtarna. Så konserterna har sammanlagt varit väldigt politiska. Men det har också innehållit sånger som Flickan och kråkan som man väl inte kan säga särskilt politiskt. Eller Titanic som inte är särskilt politiskt som låt betraktat. Va? Eller Lindansaren eller och så vidare i all oändlig Hemingwayland och allt möjligt. Alltså att det handlar mycket mer om att en sorts upptäcktsfärd.
också inuti mig själv. Än ett agiterande. Visst, det har också funnits agitation. Men det är inte det enda. Där blev jag nog lite... Jag lät mig nog ryckas med lite grann av hans tester. Att allting skulle liksom... Han formulerade på ett sätt som jag har glömt. Men allting har ett syfte eller något sånt, va? Ja. Och det tycker jag inte att... Det tycker jag inte är sant. Jag tycker att jag är en politisk människa väldigt mycket. Ja, jag har också ett uttryck för mina politiska åsikter både i låtar, men inte i så många. Och på scenen, ja, nästan var eller absolut varje kväll. Va? Men som sångskrivare är jag mycket mer varierad än att bara vara liksom en agitations sångskrivare, agitpropkonstnär. Och sen kan det ju också vara så att även om din intention inte var att göra en politisk låt så har det blivit en politisk låt. Jag tänker till exempel låt Titanic som kom att användas i folkomröstning mot kärnkraft 1980. Jag visste. Och Flickan och kråkan som jag tillägnade de galna mödrarna i Buenos Aires i alla år. Och absolut, ja, men sångarna var inte styrda av att jag ville uppnå politiska mål utan att jag ville skriva sånger som beskrev någon sorts inre tillstånd. För inte så länge sedan så var jag faktiskt ute i den trädgård där jag som 5-6-åring begravde en sparv i en tändsticksask. Okej. Okay. Och tänkte, ja men det var ju alla de känslorna som det lilla barnet liksom fascination inför döden och som jag använde mig av när jag skrev Flickan och kråkan. Som blev lite känd 2011 som du var med i Så mycket bättre när Timbuktu gjorde sin version av den. Ja, då var det plötsligt min bästa låt. Ja. Och när Joakim hade spelat Keops pyramid som öppning på sina konserter så var det min bästa låt. Uh-huh. Och så vidare. Och jag tror att jag har Thomas Ledin att tacka för att den jag kunde vara blev en känd låt. Uh-huh. Sen har vi också, när Lars Windbäck spelade in Kom hem till mig och det, i en recension så skrev, för då var du förband åt Windbäck och på hans turné. Just det. Och sen skriver en recensent att ja, Mikael Wiehe gjorde en väldigt bra cover av Kom hem till mig. Det hade jag mycket roligt. Ja. Och utan att på Wiehe hade det inte så lätt då. Han hade problem med sitt dåvarande äktenskap och vi pratade nästan inte alls med varandra för han var helt upptagen någonting helt annat. Och jag stod på scenen och jag liksom ingen som helst tanke på att var dum mot honom. Jag råkade sig i Winnerberg under den turnén och det var ju lite misslyckat på det sättet. För övrigt var det jättekul att få vara förband till honom och att få lov att spela för hans publik. Det var en av mina stora upplevelser, absolut. Hur såg Winnerbäcks publikhav ut jämfört med ditt eget? 30 år yngre. Ja. Kunde de sjunga med i dina låtar då? Nej. Nej. De visste ingenting om mig. Men så småningom så lärde de sig, verkade det som. Men de var där för Winnerbäcks skull och inte för min. Nej. Men de var vänliga och applåderade och så glada. Bra. Får man hoppas att de har lärt sig någon liten låt så här 10 år senare. Ja, om inte annat så den låten Kom hem till mig så gör vi något ihop. Ja, exakt. Innan vi avrundar just den här sessionen, nu har jag ju ställt ett gäng frågor, men er andra skiva som kom 1972, då ställer du dig en fråga. Och jag undrar, har du fått svar på frågan, vem kan man lita på? Den frågan har jag fått många gånger. Ja, det ante mig. och det är en fråga som är så vittfamnande
att man ständigt kan hitta nya svar på den frågan. Mm. Och det gör ju att låten har hankat sig fast. Jag spelar den med jämna mellanrum fortfarande. Så vem kan man lita på 2022? Ja, men det är bara Annie Lööf den andra Ebba Busch är ju ett givet mål för en sån, kan man lita på, om man skulle vilja göra det. Varför hon är så perfekt? Hela den här husaffären har ju kastat mörka skuggor över henne. Men man kan hitta folk överallt i alla olika partier och alla olika kön som man skulle kunna klistra den låten på om man ansträngde sig lite. Mm. Jag har inte kommit så långt än. Jag har inte bestämt vilka låtar som ska vara med på turnén. Det kommer att visa sig. Ja, exakt. Om låten överhuvudtaget kommer med och vem den i så fall ska tillägnas. Kör du en och samma spellista när du ger ut på turné, eller kan det varieras, kanske inte så mycket men lite grann, beroende på vad du spelar? Det brukar vara så att det tar ett par spelningar innan man har hittat balansen och där man fortfarande kan byta ut någon låt kanske. Men sen sätter det sig. Mm. Och sen sätter sig mellansnacken. Och sen är det samma. Så det är inte så att man kan gå på en konsert i början på turnén. Och sen så går man på sista konserten och säger det något helt nytt. Utan snarare är det nästan exakt samma. Okej. Okay. Just med Hoola Bandoola Band så träffade du Björn Afzelius för första gången. Vad var dina första intryck av Björn Afzelius? Att han var en jävla bra sångare. Och det tyckte jag hela tiden. Att han kunde sjunga sånger som jag inte kunde sjunga. Han var mycket rockigare än jag. Okej. Okay. Och det var bra. Jag läste någonting med någon tamburin. Han var väldigt bra på att spela tamburin. Det var han. Ja. Han var väldigt bra på att spela tamburin. Och att sjunga. Okej. Okay. Så att och det kanske låter som en ironi, men det är det inte alls. Jag tyckte han var skitbra på tamburin. Ja. Det är inte alla som är. Blir man riktigt bra på tamburin? Ja, man har en känsla för rytmen. Mm. Och det är inte alla som har det heller, som nej. Sagt. Man kan räkna till rätt antal siffror i rätt följd. Det är nog mer komplicerat än så. Ja. Och det gäller att spela tillsammans med trummisarna. Mm. Och det är Kunaf. Hur kommer det sig att ni blir så bra vänner? Vi hade nog samma sorts humor. Vi tyckte delvis om samma sorts musik. Vi gillade samma sorts mat på restaurangerna. Vi skrattade åt samma saker. Mm. Vi umgicks ju i nästan 20 år. Uh-huh. Ganska tätt, va? Då hade man inte orkat med om man inte gillade de andra. Grälade ni ofta? Väldigt sällan. Mm. Någon enstaka gång beroende på något missförstånd. Annars aldrig. Nej. 1997 så får du ett telefonsamtal från Björn. Då säger han att han har fått lungcancer. Ja. Varav då du skriver den här sången som du nämnde tidigare, Den jag kunde vara, som du spelar upp för Björn, och på hans begäran så sjunger den på hans begravning när han avlider 2 år senare. Mm. Och sen har du kört den på, den är standard, den är alltid med på låtlistan. Ja, det är det. Varför är det så viktigt att just den här sången alltid är med på dina konserter? Dels är det väl ett sätt att hålla Björn levande. Och dels är det ett sätt att tacka så mycket för senast. Mm. Jag tycker att jag är skyldig Björn. Jag står i tacksamhetsskuld till honom därför att
vi tillsammans lyckades. Alltså vi åkte ju runt mycket, dels i Hula och dels som duo. Och det funkade väldigt bra och öppnade. Affes framgångar blev på så vis också mina framgångar. Va? Mm. Att när Affe hade stora framgångar i Norge så åkte vi dit tillsammans och spelade. Och då blev det också mina framgångar. Okej. Okay. Och samma i Norge. Samma i Danmark, att Affe var jättestor i Danmark, han hade mycket större publik än jag. Och när det fanns möjlighet så gjorde vi saker i Danmark också. Och då hade jag Björn att tacka för liksom också de gemensamma framgångarna. Mm. Så att dels av tacksamhet spelar jag, och dels för att jag tycker att jag brukar också spela Sång till friheten som en jävla bra låt. Ja. Och jag har spelat några andra av Björns låtar genom åren. Men ingen har spelat så mycket som Sång till friheten. Och det tror jag också är hans, tillsammans med Tusen bitar är det nog hans mest kända låt. Men Sång till friheten passade ju vårt duo-format bättre. Va? Mm. Den var politisk och den blev jävligt bra med två gitarrer och två stämmor. Och nu är sången fortfarande politisk och det funkar jävligt bra med mig på sång och två musiker. Och det är alltså den här Du är det finaste jag vet. Just det. Och när man då har levt så här nära in på en person under så lång tid i så många olika situationer, och för kan man säga att det finns en Mikael Wiehe före Björns död och en Mikael Wiehe efter Björns död? Jag blev mer ensam. Ha? Och det gjorde, alltså jag saknar ju, kan man så säga, fortfarande Björn. Men det lämnade också en sorts frihet att prova saker som jag kanske inte hade haft tid eller mod eller ork att prova om vi hade fortsatt som duo. Liksom, och det var ju en sån perfekt form för oss. Ja. Som man då var tvungen att lägga ner, för det fanns bara en kvar. Och då kunde den som stod ensam kvar, det vill säga jag, prova sig på saker därför att det plötsligt fanns tid och möjlighet. Så att det, liksom, det kom för min del också någonting gott ur det. Att jag blev ensam. Mm. Hur ofta tänker du på Björn? Påminner mig om en kille som jag kände som sa, jag läste i en tidning att killar tänker på tjejer en gång var sjätte minut. Det kan väl för fan inte stämma. Jag tänker på tjejer alltid. Mm. Och jag tänker väl på honom 10 gånger om dagen skulle jag tro. Vi ska glida över till framtiden. För det är ju så att du har ju släppt en ny skiva. Eller den kom nu i slutet av november förra året, som heter Den sista mohikanen. Vem är Den sista mohikanen? De gånger man känner sig ensam, missförstådd. De gånger man tycker att man inte förstår världen omkring sig. Då kan man känna sig, inbilla sig att man känner sig som den sista mohikanen. Uh-huh. Och det gör vi väl alla ibland. Känner oss att världen blir oss främmande och människor är konstiga. Och det händer saker som man inte vill ska hända. Och sådär. Och då utifrån de känslorna så skrev jag sången. Och efter att ha läst boken, den sista, jag kommer inte ihåg vad han heter, Cooper, tror jag, uh-huh. som skrev den här boken.
och inspirerad av hövding Seattles tal eller brev till den amerikanske presidenten som ville köpa det land där Seattle var, som Seattle och hans stam var bebodde ett område nära Washington. Och då ville presidenten köpa ut dem och då skriver han ett brev att vi äger inte himlen eller regnet som faller eller solen som skiner, träden och floderna. Hur ska vi då kunna sälja det till dig? Mm. Och det är ju så jävla mitt i prick i tidens samtal om människan och hennes miljö. Så att jag tycker att det var en bra låt att spela in i dessa tider. Ja. Och sen kommer ut en turné som du oftast brukar göra när man släpper en skiva, och du har ju gjort nu över 300 låtar och sen ett hundratal konserter i länder från Norge, Sverige, Danmark, ända ner från Sydafrika till Nordkap i Norge. Men det här är din sista turné. Det är Färöarna. Island har min själ också varit på. Det enda jag inte har varit på är Grönland. Okej. Och nu är det för sent. Då kan man säga att du har spelat in över 300 låtar. Du har spelat på konserter i princip alla länder förutom Grönland. Men det här är din sista turné och sen är det slut. Varför är det så? Det är så därför att min kropp som är 75 år gammal ger ifrån sig signaler som jag tolkar som du, vi närmar oss om vi inte är försiktiga, så plötsligt så börjar du sjunga falskt eller stapla runt på scenen eller minns inte texterna och så vidare. Mm. Där är vi inte än, men vi kommer att komma dit. Uh-huh. Bättre att lägga ner före man har kommit så långt än efter, när man verkligen inte kan längre. Men jag menar, jag har ett problem med min hörsel till exempel, och det kommer inte att bli bättre. Och det innebär bland annat att man inte hör övertonerna riktigt och att man därför riskerar att sjunga falskt. Uh-huh. Så att det är inte för att jag inte vill spela mer, utan det är för att jag är rädd för att det inte blir så bra som jag vill att det ska vara. Uh-huh. Man vill sluta med flaggan i topp, lite som Titanic. Till exempel. Ja. Det är ingen dum liknelse. Nej. När avslutas turnén? När börjar den och när slutar den? Den skulle ju ha börjat den 7 februari, men nu är det framskjutet till den 23 mars. Jag räknar med att denna avskedsturné kommer att sträcka sig typ till årets slut. Okej. Okay. Så var det inte tänkt. Jag var också tänkt att jag skulle börja det när jag var 75. Uh-huh. Så det skulle egentligen ha varit avklarat nu. Men på säkra sidan så tror jag att det varar fram till årets slut. Då är det Norge, Sverige och Danmark som du kuskar runt i. Finland. Finland också. Jag har spelat en del i Finland och jag åker gärna till Finland en gång till och spela. Jättetrevligt att spela för de svensktalande på Åland eller på Svenska teatern i Helsingfors. Aha. Avslutningsvis då, när du har gjort den sista turnén, vad ligger framtidshoppet för den nya generationen och vad kommer i så fall de att sjunga? Det kan jag inte säga någonting om eller veta någonting om, därför att framtiden vet man ingenting om. Och jag har inga rekommendationer att komma med. Vad jag däremot hoppas, det är att när det gäller min egen insats framöver, att det ska finnas plats för mina sånger
vid viktiga tillfällen i människors liv. När de har fött ett barn kan de sjunga "Du är det vackraste barnet i stan". Och när de gifter sig kan de sjunga "Du är det finaste jag vet". Mm. Eller "Så flyger mitt hjärtas fågel". Etc. Man kan sjunga mina sånger vid begravningar. Och de som är 30 idag kommer också, åtminstone de flesta av dem, att de 30 år var 60 och så småningom 70. Och då kanske de hittar en sånger som jag har skrivit som de kan använda eller som hjälper dem att förstå hur det är att åldras till exempel. Va? Så att jag hoppas att mina sånger ska finnas kvar och användas. Men sen kommer det naturligtvis nya musiksorter och nya generationer som skapar sin egen musik och sin egen identitet. Mikael Wiehe, stort tack för att du tog dig tid att prata med mig en liten stund. Det var ett nöje.